Hur låter kossan? Moo. Ja, där. Mamma och pappa. Hur låter fisken? Hur låter katten? Hur låter fågeln? Nej, det är katten. Hur låter fågeln? Den som är där uppe. Den som är där ute. Pip, pip, pip. En gång. Pip. Nej, det där är katten. Ah, katten. Har vi mer för? Hunden. Hur låter hunden? Upp, upp. Duktig flicka.